Sådär, nu tror jag har fått ordning på kameran i alla fall. Ja, jag har precis vaknat i alla fall och tänkte härmed börja min första vlogg. Schemat för dagen består väl av att jag och Oliver ska åka till Grycksbo där de ska köra isracing. Och ja, vi får se vad dagen har erbjudit. Men jävlar, sen senare idag ska jag köra pistmaskin i lokala skidbacken. Så vi får se om jag tar med kameran dit och filma lite därifrån. Men ja, som sagt, det är min första vlogg, så vi får se vad det här blir. Och vart det landar. Vi hörs sen, hej! Nu står vi här i Grycksbo på Grycksbo Raceway och de har kört första vändan av deras lilla tävling de har här. Och det har varit två rätt så stora, eller ja, ett stort haveri på favoritbilen, så det var lite tråkigt, men nu är det dags för andra åket, så nu kör vi. Ja, men sådär, då var vi hemma efter en dag i Grycksbo på deras isracingbana. Och ja, det var väl en jävligt kul dag och mycket fräna bilar och åk, men trist med lite haverier hit och dit, men det är väl sånt som händer. Och tanken var väl att det skulle filmas lite mer med drönare, men precis när jag skulle ta upp drönaren andra gången så började det tyvärr regna. Och folk drog sig hem, och så då packade vi i stort sett ihop då. Och sen åkte vi hemåt då, mot Ludvika igen.
Och nu är tanken att jag skulle bara hem och vända och sen drar jag och kör pissmaskin nu. Så jag tänkte att jag tar med kameran dit och visar några klipp från när jag kör, om det blir något dugligt, vi får se. Men då ses vi i pissmaskinen nästa klipp.